en andra plats här. De får försöka hugga lite genom första böjen där botten därpå, men håller sina placeringar. Samtidigt så tajtar det lite om tredje, fjärde platsen. Dock inga skiftningar upp på den övre delen av banan, utan Det är Gustav Martinsson, men fortfarande håller undan där fram i ledningen. Med Martinsson i ledningen, en ny tvåa för Pontus Palm. På tredje platsen så är det lite grönt som har upp på tredje platsen just nu. Emil Olsson studerar bättre där och åker hejvilt genom första början där borta. Det går riktigt långsamt. Martinsson är på väg in mot målkurvan här och kommer att ha hit igen. Efter det har de mycket snack om, utan tar hem den där hit-segen. Inför den andra plats. Rostar som 171 fondspannfönster. Utan snack med 172 Oliver Stubbs från Årjöngs MK. Inför fjärde platsen satt de där.